fan, nu är du med i podden med oss, Red. Ja, sommaren i kändis alltså. Avsnitt, det tog, det kom till 150 avsnittet innan vi hade frugan med här alltså. Aj, ja. Vad vill hon säga då? Ska hon säga någonting alltså? Be henne sjunga Svamp på fyrkans introt. Får du komma hit och säga det mycket så blir bra ljud alltså. Annars, jag vet inte vad med, det blev hon skraj. Skitsamma, hej och varmt välkomna ska ni vara till Väljepodden. Podden där Martin sitter på berg i Norge. Fast inte nu, för då hade vi inte kunnat spela in. Och vi pratar, i dagens avsnitt kommer vi prata om punts. Varför gör folk sånt? Det är inte det jävligt dumt att göra det. Vi kommer prata om en kommande 24 timmar. Vi kommer prata om SM och vi kommer prata om att någonting väldigt konstigt har skett. Ja, spännande. Välkomna mina undersåtar. Välkomna till avsnitt 105 av Väljepodden. Podden där vi pratar poker, betting, transfer och mycket mer. Jag har redan kört den här nu. Jag måste få in min också. Den ska alltid. Välkomna till Väljepodden. Här så stänger vi in en guldkälla och så kör vi. Oh, man var gött med en bärs. Ja. Guldkällan. Det behöver man. Ja. Den är väl inte nödvändigtvis min. Det finns, nu ska jag leka vad heter det, public service. Det finns det finns väldigt många bra olika öler. Inte bara den här. Så att skitsamma. Nu kör vi. Jaha, söndag var det igår. För er som lyssnar på det här så var det för flera dagar sedan. Jaha, man backade som vanligt. Nej just det, jag plussade i söndags. Just det. Det var ju både subsöndag och plussöndag och sista söndagen för juli. Jag låg fan riktigt risigt till det. Jag fick ju en bra, jag började tidigt. Jag började streama redan vid 4. Drog igång lidet 2:45 typ. Tänkte att jag skulle unna mig. För jag tänkte streama det fredag och lördag. Fick en liten andra plats där tidigt. Men sen gick det åt helvete. Faktiskt. Men sen, efter det, så gick det bra igen. Jag vann faktiskt 2 turneringar där på kvällen. Dock inga stora, jag vann Exoplanet för 424 euro. Efter världens längsta heads up. Såg ni inte det på stream så borde ni gå in och kolla. För att jag tror aldrig jag har dragit ut så många gånger i en heads up. Och jag tror aldrig att jag har förlorat så många gånger i en heads up när han har varit under 10 bigs. Det var verkligen fram och tillbaka, men till slut så segrade jag, för jag är ändå headsat proffs. Martin kommer aldrig spela den mer. Vilken tur var det, jag hörde inte. Exoplanet. Nej, det säger vi inte. Jaha, Exoplanet. Ja, för fan vad utdragen jag blev i den alltså. Det var fan du, tror jag. Fan. Ja, men den höll på, han var ju klar vid 1 typ. Med skojar du? Nej, nu överlever jag lite. Ja, lite, men alltså till 11:30 och 11:45 höll jag på till. Ja, det är ganska sjukt. Den brukar inte hålla på så länge. Och ja, i kontrast till det så vann jag även 16:50 deep stack. Och där var vi all in på tredje handen. Och där fick man stå, det var inga problem. Men den gav bara typ 340 dollar något. Men jag fick rädda upp fint jag var. Så något finalbord andra dansken och sånt där. Så jag plussade 2:07 tror jag. Så att det var ändå okej. Slutade månaden på 14 000 upp tror jag, något sånt där. Så att det är kul att äntligen ha plusmånad igen. Men jag är också lite ledsen eftersom jag var upp nästan 27 och tappade lite grann. Men plus är plus. Jag ska inte whina efter 3 månader av satans svettiga bollar rätt upp i ögonen på mig. Så det är gött. Hur gick det för dig, Martin? Det är gött med svettiga bollar rätt upp i ögonen. Ja, det är jag fick. Alltså, man hör det man vill höra. Ja, men det var okej. Okay. Det var i alla fall det jag hörde. Men jag kan säga att det är inte alls gått bra. Jag tror jag har... Jag kollade igenom, jag har, vad blir det, 15, på 15 sessioner så har jag 14 backsessioner. Så det har alltså gått horribelt den senaste tiden. Det har verkligen inte känts roligt att spela turneringar. Det har typ bara varit kul att köra cash game, om jag ska vara helt ärlig. Skulle vara kul att se hur många turneringar det har varit totalt om de 15 sessionerna. Jag tror att jag spelar volym, du, eller då är ju liksom inte dagens volym. Du kan ju max ha spelat 500 turer i år. Jag spelar mycket fler. Jag har ju, alltså jag spelar på söndagarna blir det betydligt fler. Då kanske jag uppemot en 25 i alla fall. Och på när jag spelar men det är nog typ 20 på typ tisdagar också, eftersom att typ Bubble Burst, det är ju 6 stycken, sen spelar man ett par andra.
Så det blir liksom 20 sådana i alla fall. Så jag spelar väl i alla fall en, ja, men 55 turrar i månaden. Inte månaden, det enda, i veckan liksom. Det enda sättet man kan vända en downswing, det är ju via volym. Tyvärr. Ja, nej, alltså, ja, och genom att vara en plussande pokerspelare. Så där ligger Martin lite i lä. Aj, aj, aj. Är det upp mer år än vad jag tror jag, på turneringen. Ja. Nej, turneringen har inte gått så bra för mig i år, men nu är man på plussidan igen. Men cash game har gått bra ändå. Det är lilla jag spelar. Men jag vet inte, alltså cash game passar ju mig så mycket bättre med när man har mindre tid och allting. Och så det, jag tycker att det, men det har varit mycket roligare. Liksom börja läsa på mer om PLO och det är det jag tycker är jävligt roligt faktiskt. När jag har märkt efter ett tag att turneringar är, alltså det är kul ibland liksom, men det är fan svarat av lite. Jag tycker live-turneringar är jävligt roligt, men turneringar online, nej, det har blivit lite tråkigare faktiskt. Så live passar lite bättre. Just nu i alla fall. Men vi får väl se lite vart det rör sig. Jag älskar turneringar. Även fast jag har fått bajs i ögat. Så det är gött, det är roligt. Man vet, så länge man känner att spela bra, då är det kul. Eller ja, så bra som jag kan. Jämfört med många andra så kanske jag spelar mediokert. Men alltså, det må ju stå för, det må ju vara så i så fall. Men skitsamma, hur gick det för dig sådana stannar? Ja, jag borde väl kanske backa 3000. Men med, ja, vi hade ju en liten agenda. Dannes punt står det här i schemat. Men det var ju den här 250 dollaren The Festival Online. Och jag fattar inte vad, alltså jag, är det någon gång jag skulle vilja spola tillbaka tiden och ändra något typ 10 sekunder efter, så är det fan då. Jag vet inte vad som flög i mig, men det var 2/4 pengarna. Jag kollar snabbt, 121 av 122 ser jag att jag, och sen så det var en öppning på MP. Jag har 2,7 bigs. Blinds har precis gått förbi mig. Och då tycker jag att det är en bra spot med S-knit off, för att jag tänker så här, blinds kommer lägga sig, jag har chans att trippla upp. Men det är ju totalt idioti just när det är, när det är så många kvar, så är chansen ganska stor. Om jag bara foldar där och foldar en orbit, så är chansen ganska stor att bubblan, alltså även om jag ligger 121 och 122, så är det ganska stor chans att jag kommer pengar ändå. Och jag vet inte vad jag gjorde där. Jag ställde in torska flip mot treer, och sen så var jag sjukt tilt. Jag var redan tilt innan och sen var det tilt. Men gnetade på i mötet sista turen. Ja, som gjorde att jag backade bara 8000 istället för 9,5 eller vad fan det var. Men alltså, nej, man märkte inte så mycket under stream att det var tilt. Jo, igår var jag väl det, eller? Ja, skojar. Ja, men det var det värsta jag hört på länge. Ja. Och då kan man ju tänka så här, det måste ha gått tungt länge för Danne. Hur slutar du för juli? Det måste ha gått jävligt dåligt. Om jag räknar rätt så 40 upp ungefär. Jaha, så det var som ett så kallat plussvagn. Det kändes så, med den här avslutningen, jag ska inte vara den som är den, för vissa krigar för att gå break-even vissa månader, eller kanske gå back på riktigt, så. Men det, alltså, gårdagens avslut var som att backa hela månaden, alltså rent i tankarna. Så det var inget kul avslut på det hela. Och nu kommer det där bubblan sätta sig i skallen så här, på massa olika konstiga spot säkert. Så nu kommer man göra misstag fast åt andra hållet säkert. Så. Så det var ingen kanonsöndag, men en bra månad. Hur känns det? Du har haft många bra månader nu på raken. Nej, det var inte jättebra, men inte jättebra. Du har haft, alltså, det har väl varit förra månaden bra. Du har 47, 21, 25 och sen hade du 1000 sen 39. Det är jättefint alltså, jag menar, sen februari. Jo, ja, men det, ja, vad ska jag säga? Men hur känns det? Känns det som att du spelar bättre? Alltså, känns det som det liksom att du spelar bra? Känns det liksom som att det flyter med sig liksom så här? Förra månaden kände jag att jag runnade otroligt bra. Den här månaden har jag känt, det har varit lite mer swingigt den här månaden. På, alltså med tanke på hur man känner liksom med all-ins och spots. Men det är klart, jag har ju sprungit bra den här månaden också såklart. Och det hör ju till.
Men sen har jag gjort lite små justeringar som passar mig ganska bra. Gått ner på antal bord. Det var också en grej jag föll tillbaks i gamla vanor igår, att jag liksom satt där med 12 bord, ganska dyra inköp. Då blir det dyrt liksom. Så det är fortfarande inte så här 100% att man det är svårt att hålla sig till reglerna liksom. Men man måste påminna sig själv lite oftare, tror jag. Alltså sina egna regler. Vilket tror jag är A och O om man ska liksom lyckas, typ. Jag vet inte. Och det är lite olika för alla liksom. Men annars så tycker jag under vardag har jag hållit liksom 8 bord ganska bra. Och ja, man hinner fundera kring händer lite mer i själva spelandet. Så. Men du spelar aldrig så med överlag. Ja, förlåt. Nej, men överlag så har det känts mycket bättre det här året. Och sen ja, en annan grej, jag har ju lagt till mycket mer bättre vanor när det gäller förberedelse inför pokerpassen. Yes. Alltifrån, ja men jag springer varannan dag nu. Alltså det är en grej som jag tycker jag gjort. Sen påverkar, jag vet inte hur det påverkar, men det är klart. Jag tror just att man förbereder sig och inte har massa daglig, och så här, vi kan ta som exempel, om inte jag har tvättat, städa, gjort disken och ändå så här, men du ser för jävligt ut och du vill verkligen göra det, men sätter dig och börjar spela och börjar tänka, du har fortfarande den tanken kvar i huvudet, tror jag, alltså undermedvetet. Och så jag har försökt alltid liksom ha clearat schemat för dagen liksom innan jag börjar spela. Skitbra. Så det är lite sådana små grejer, tror jag, som ja. Men och sen med bra spring. Så. Ja, men det är ju så är det. Kontroll på livet, så ja. Brukar det liksom ge att man, jag menar, att du känner liksom att du inte har saker som du blir stressad över. Det är det med att ha ostädat till en sak som är kiva skitstressande liksom, är att när du sätter dig ner, då vill du liksom bara kunna ha fokuset och liksom kunna spela sitt på poken, exakt. Ja, ja, annars blir det så här liksom att man tittar, man typ, ja men säg pausen liksom, springer man iväg, fan alltså, jag har inte tagit hand om disken, kanske man börjar ställa sig liksom så här, diska lite snabbt och allting, man börjar tänka på det och så, fan jag har inte klart med disken liksom, så här, man lämnar mackor framme, luktar sopor liksom, så här, alltså det är fan, det är inte nice alltså, utan man vill bara kunna, ja, men nu ska jag fokusera på det här, sen kör man liksom vidare. Och det där tror jag är en sån sak som många som spelar liksom på amatörnivå eller någonting sånt, de liksom, de bara sätter sig och spelar och sen så kanske man inte bryr sig så jävla mycket. Ja. Utan man bara, nej, man bara också kör. Så här, jag har ju liksom tid att förbereda mig. Alltså den lyxen, men det är så här, det har ju inte alla. Vissa kanske kommer hem från jobbet och vill sätta sig och spela poker direkt. Vilket jag förstår också. Det funkar ju också såklart, men för mig har det, känner väl att det gett lite resultat på att förändra det lite. Så ja, nej men ja, man får hitta sin egna uppladdning helt enkelt. Så är det. Fyra bärs och en Coca-Cola. Ja, vissa kör ju på den dieten också så. Ja, men han har väl lugnat ner sig lite nu. Det är väl bara 5 groggar. Jag gillar att du visste exakt vem det var. Ja, men alla vet väl vem det är, Dr. Ja. Jogman. Men är det några stora cashar eller har det varit lite smått hela tiden liksom? Nej, mycket den största klonken den här månaden var väl Big Shot 33 för 17k. Annars så är det mycket gnet, alltså så här, att det är inte så stora plus, alltså klonkar så, för jag spelar inte så stora fält, så det kan inte bli så stora klonkar. Lade du ut den i skrivsidan? Många bäckar små. Va? Nej. Nej, det gjorde han inte. Nej, det är mycket som hålls hemligt här. Ja, men då hade jag fått klicka i den där skrivsidan hela 2 månader. Jag hade aldrig... Ja, gjort men det annat. Varje kväll. Eller kanske postas på någon annan skrytsida, någon annan Discord. Vem vet. Så kan det vara. Ja. Ja, hoppas det går bra för er i söndags också. Och i övrigt, så ni kan ju kommentera hur det gick. Hade ni ett fint juli plus? Eller var det back? Var det sommarbacket? Jaha. Ja, men nu är man ju faktiskt lite, eller alltså nu när man jobbar på mycket online här, så snart väntar ju PokerSM live. Det är enda, och det är man live faktiskt ganska taggad på. Ja, det är jag taggad på. Det är enda live-eventet han åker på per år. Ja, det är enda som du är sugen på att köra varje år. Precis lagom. Sen spelade du någon turre på CC? Någon turre CC
varje kvartal. Sen och då så hatade har man fått du ditt liv. Aldrig man mer. Hatar alltid sitt liv. Här finns det dock, här, som jag sagt tidigare, här finns ju alltid någon nytta regga eller någonting liksom. Men åker man till CC, bussar och sen ingen rentry eller rentry har gått ut så bara, ja. Ska jag sätta mig vid Cashgame och lida? Nej. Ja. Typ så. Nej, du vill ju spela dina turrar. Men ja, det är i alla fall det som finns blir. Så stort utbud när man åker iväg på sådana här events. Mm. Ja, det kommer gärna. Jag kollade igenom för SM går jag stapeln den 15 till den 21 augusti. Men vi flyger den 14, jag får säga det. Jag har kollat SM-schemat också, slängt ihop ett litet schema som jag skulle vilja spela. Eller som det är urval som jag kommer välja ifrån i alla fall. Det, ja, får vi höra då. Ja, det börjar den 15 då. Poker listing deep stack, 250 euro, men det är inget SM-event. Sen den 16, sviten special, 330 euros. Den kommer jag spela om jag är bust i deepstacken, för deepstacken är 2 dagars. Och är jag vidare i deepstacken, men sen kanske bustar den sen och inte in i rega sviten, då ska jag spela en Pelo Turbo för 60 euro. Det kan ju vara kul. Det var lite, man fick göra rebase den tror jag. Sen den 17, main event dag 1A, förutsatt att man inte är i dag 2 i sviten. För då får man spela dag 1B istället. Men och main kostar 550 euro. Sen 18, då är det ju vilodag i main. Och då är det dags för Horse by Valley Town. 250 euros event. Det ser jag jävligt mycket. Det kommer bli jävligt skoj. Jävligt skoj faktiskt. Det skulle eventuellt kunna krocka med sviten om man går vidare dag 2. Men jag är ganska dålig på sviten så att jag borde nog busta där. Men man får ju se. Så horsen kommer bli jävligt rolig. Den kan jag verkligen, alla som ska dit, jag rekommenderar att spela den. För att det är kul. Även om man inte kan reglerna så är det ändå så här. Varannan gubbe på bordet har ingen koll på hälften av spelen. Och allting är ju i limitform också. Så att man kan sitta där, dricka en liten bärs, snacka skit med folk. Många gamla rävar som spelar det eventet också. Och bara ha det gött. Det är verkligen en njutningsfull turnering måste jag säga. Får jag bara säga hur jag skulle göra? Alltså jag skulle behöva sitta och läsa, i och med att jag aldrig kan liksom såhär Razz och Stad. Alltså det, gå in på Dinex YouTube. Han har ju såna små filmer om alla spel. Så kan du det där sen. I alla fall, det var den 18. 19, då är det ju dag 2 i main event tror jag. Om man nu är vidare dit. Jag hörde någon säga att man inte kan åka ut dag 1. Och den som sa det åkte ut dag 1. Så jag vet inte, man kanske kan åka ut någon. Men då är det dag 2. Men om man är bust eller om man åker ut dag 2 tidigt, så ska jag spela Texas PKO för 225 euro. Och det är om man är bust i både main och horse i för sig. Och sen den 20, då kommer ett av de roligare eventen som man kanske inte bryr sig om riktigt hur det går. Och det är lagepoken. Den kostar ju 600 euro, men man är ju nästan alltid fullt lag, så jag räknar på 100 euro för den. Får jag bara och säga sen sak, sista Robin? Dagen, nej det får du inte. Sista dagen är det Texas Low Roller, 225 euro. Nu kan du säga vad du ska säga. Minne main event finns ju också. Har du missat den? Va? Vad är det för något? Den börjar fredag, alltså om du inte är med dag 2. Så finns det en som heter Minne Main Event dag 1 som är för 250 euro. Ja, men det är inget SM-event. Nej, precis. Men jag tänkte du nämnde typ till exempel Pelo Turbo. För den har jag faktiskt inte sett nu. Och den liksom nej, så här... de har jag ser att de har ändrat lite startdagar och starttider. Men Minne Main Event, ja men den är samma dag som Horsen. Jag ska bara upp Horsen där. Ja, det är om du går till dag 2. Reservtid, och den spelade ju färdigt dag... Alltså bara ja, på en dag. Men då spelar jag nog hellre PKO'n där istället för Mini Main Event. Det är kul med lite knockout också. Man kan slå båda. Springa ja, fram då måste... ja, du kan ju sikta båda de ju fyra första timmarna. Ja, exakt. Den är inte räknad med, men man får ju se. Det, beror, alltså, det här är bara ett urval, men det kommer bli annorlunda. För att man kommer inte kunna spela allt. Men det här landar jag på 1990 euros. Och så kanske man räknar med att man kan spela hälften av dem i alla fall. Kanske 2/3 om man springer dåligt liksom. Men det ska bli skoj. Ja, men det låter ju som en bra plan i alla fall. Men det är ju som sagt helt omöjligt att inte ta sig till dag 2 i main. Så att man räknar med att fredagen är fullbokad. Ja. Nej, jag quotar bara en viss...
Tony S. Tony S. Tony G. Jag kan säga efter 2 timmar satt han med 7000 marker kvar av 30 den veckan. Sen åkte det var den veckan det. Men, nej, ja. Men det går ju väldigt mycket turnering utöver. Alltså, nu tog jag bara PLO Turbo för det är kul med 4 kort så den var lite billigare. Men det finns ju vanlig PLO för 330. Ja. Det finns ju ett heads up event. Jag kanske borde spela det för att lära mig hur man spelar heads up. Det vore så jävla kul. Och sådär. Alltså. Men ja, med heads upen är ju samma dag som lagpåken. Fast i och för sig, lagpåken börjar 14, heads upen börjar 19, så man är ju klar med lagpåken till det. Kanske om det går som förra året. Men annars så höll ju den på, lagpåken höll ju på typ 4 på morgonen. Jag ställde mig och filmade allting, så den håller på jävligt jo, länge. Men om man säger att man är 6 stycken i ett lag och de bara, men jag vill dra och spela heads upen. Ja, men då får man vara 5 i ett lag, det spelar ingen roll. Förra året så satt jag där själv med en stack. Jag bytte aldrig ut mig själv för att alla var iväg och spela annat eller var i baren. Nej, och sen när man sa såhär, ska jag ta över? Du bara, såhär, nej, lite, men då hade jag suttit såhär 4 timmar. Suttit i 4 timmar typ, och sen när vi började närma oss pengarna så bara, men nu kan jag ta över, alltså aldrig i livet. Sen fick jag kunga mot Aces och sen var det hej då. Men vad jobbigt. Måste vara jobbigt. Jag blev slowrollad då också. Spela, alltså jo. Bygga upp en stack och sen bara få tappa den liksom, bara för att någon annan ska liksom punta bort. Ja, men det är skoj, alltså man är in och skjuter stackar, för man börjar med flera olika stackar. Man har ju 3 stackar från start. Och man får flytta över till varandra stack och fylla på. Slow rolling uppmuntras för övrigt i lagpåken, stod det på kortet förra året. Så att jag var inte arg på dem som gjorde det. Det finns jävligt mycket. Precis. Och, jag får säga några andra saker också som jag vill ta upp bara. Så jag tycker det är lite intressanta. Ja, det om Rutger nu väljer att följa med också så finns ju seniors event för 55 plusare. Så den kan jag spela där på söndag om man skulle vilja. Ja. Men det finns mycket snarare så här, det är Midnight Madness där på torsdag natt också, så 30 euro punt mega super, alla är grisfulla och köttar turnering. Där brukar det bli mycket kanapå gin och tonic och sen jag kom faktiskt i pengarna den 2019. Ja, det var fan en av de bättre turnéer tycker jag. Alltså de här Midnight, det var så mysigt. Det är så jävla sjukhus, man bara blundar och stoppar in markerna. Ja, och dricker lite. Och det var hemskt. Jag minns jag sa till Choppe liksom, bara, jag ska bluffa den där jäveln nu. Då bluffade jag bara 85% av mina marker typ, och sen så bustade jag handen efter. Man var så dum i huvudet liksom. Nej, nu jävlar ska jag köra, det gick inte bra. Men de är roliga, alltså det finns ju många så här, för de som inte vill köpa in så dyrt. Nu sitter vi och säger liksom så här 20-25k som liksom kan kosta Pillow Turbo liksom 60 euro. Finns Texas Turbo 60 euro, Texas Knockout i 115 euro. Så det finns många så här mindre som man kan spela. Och det, man vet ju inte exakt hur det kommer bli. Men om man vill spela SM event så är det billigare. Så är det 115 euro i Chicago eller? Ja, jag tror att det är den. För de som spelar Chicago. Den har ju faktiskt 4 startdagar. Mm. Ja, det är faktiskt bra. Men är man där redan på måndagen så går det även... Okej, det var satelliter det som var 330 euros events. Ja, men exakt. Den kör de alltid. Ja, men det finns mycket annat. Man kan spela cash games där också. Jag kommer försöka spela mycket cash game om det. Man bustar någon tur och kvällen är ung liksom. Sen kanske man borde försöka se stan lite grann. Jag har aldrig varit i Slaken, men man vet hur det brukar bli... Det är gött att vara på kasinot. Man hinner aldrig. Men sen också med det sagt, jag kommer ju sälja av procent i mina alla events tror jag, förutom i main event. Där kommer jag nog byta procent bara. Så att man, det, bara för att man vill spela för 20 och behöver man inte ligga ute med det. Man kan ju sälja av procent. Så att man bara får the experience också. Upplevelsen. Det är shit man. Det är bara kul att delta liksom. Jajamän. Så är det. Ni har inte gjort några scheman på vad ni ska lira eller? Jo, jag har ju gjort ett. Det kostar 2200 euro. Jag kommer ju också sälja av troligtvis. Men jag såg att de har ändrat så mycket så jag måste nog sätta mig igen och göra om. Men lite kort då. Jag kommer ju fokusera mycket på Texas såklart. Så det blir ju poker listings där på måndagen. Alltså deepstacken. Det blir fan gött att värma upp på den som inte är ett SMN. Ja. Då kan man bara chatta. Exakt.
Och sen dag 2, Texas Deep Stack. Ja, behöver man inte. Nej, skojar. Ja, men förhoppningsvis i alla fall. Och sen annars så blir det nog Chicago på tisdagen, tror jag faktiskt. Så är den klar sen, för det var inte så mycket annat den dagen. Onsdagen main event för min del. Mm. Och bustar jag så blir det väl Texas Turbo eller Chicago. Nej, kommer inte spela high roll. Nej, jag kommer inte spela. Om du säljer lite, om du säljer halva. Jag tror inte kommer finnas tillräckligt med värde i den, så att det förra året så blev den, eller förra gången blev den inställd. Ja, men plus att det, jag vet inte hur mycket folk, dock nice med 6 max. Jag tycker strukturen är lite dålig, 30 minuter. Men för att vara en high roller, så det är väl därför jag tycker att jag kommer nog kliva den. Torsdagen så blir det horse, of course. Vad var det mer den dagen? Ja, någon Texas. Ja, men den börjar ju innan. Nej, då blir det, blir horse och sen inte busta den. Midnight där med lite öl, det blir bra. Fredag dag 2 i main förhoppningsvis. Annars så beror ju lite på det här. Här blir det antingen mini main eller som du sa Texas Progressive. Det beror lite på, är man kvar i main och bustar tidigt, då kanske det blir mini main. Håller man sig kvar längre i main så blir det Progressive. Är jag helt ute så vet jag inte. Ja, så det blir någon av de två. Får jag flika in också? Ja. Det som är med mini main och de här, de som inte är SM-event, då får ju också andra nationaliteter delta. Så då får man ju inte många andra spelare från runt om. Annars är det bara svenska. Men jag vet inte hur de har tänkt med horse, om man är kvar i main event dag 2 och sen horse dag 2. Eller ni pratade om det, eller? Nej, det är reservtid. Alltså typ reserv, slash reservtid, okej. Okay. Ja. Sen kanske det byts då, om man säger ja, halva horsefältet är kvar i SM main, vi får nog byta det. Förra året så fredagen var det ju extremt. Ja, vad sa du? Men då började man mycket tidigare, ja. Horsen började typ klockan 2 eller 3. Ja, vi typ 2 eller 3, ja, det gjorde den. Mm. Mm. Ja, men då spelade var ju en dagars förra året också. Ja. Då spelade det klart den på. Och så den är lite svår att faktiskt veta hur man ska göra. Men jag tror att de har... Ja, det får man ju kolla på plats bara. Ja, och jag tror de kommer lösa det att... Alltså att... Du kan vara vidare i dag... Main, dag 2 och horse. Alltså... Eller? Men hur? Du spelar ju... Dag 2 spelas ju till typ... Ja, men jag vet inte... 10, 11, 12, någonting sånt där. Jo, jag vet. Men de borde väl kanske flytta... Ja, jag vet inte hur man tänkte. Det får man kolla på plats, helt enkelt. Vi får kolla på plats. Nu går jag till lördagen. Och... Där så blir det lagpoker såklart. Men det är som att man lägger in en hunka euro och sen så får någon annan spela typ. Och så kan man själv spela någon annan. Ja. Själv kan man spela något annat. Ja. Och vad vet jag dock inte. Mini main dag 2 om det såklart. Men... Ska du spela Chicago-finalen då? Ja, det är nog... Heads up! Tror jag faktiskt. Heads up tror jag det blir. Får man köpa in sig tidigt? Det är det som man liksom... Så man kanske får köpa in sig... Max måste... 32 spelare. Ja, bästa man måste ju vara med från start. Ja. Du kan inte late vägen. Nej, precis. Det vore ju sjukt. Och nej, sen på söndagen... Det, full. Det var det jag menade. Snabbt. Men vad vet jag? Texas Low Roller blir söndagseventet. När Martin kör Seniors. Jajaja. Main event kommer jag vara så bra till Norrgård. Ja, men hyfsat snarare lekar jag där, för Martin kommer vara lite mer PLO antar jag. Jag kommer inte, jag kommer inte dra hela, för det kommer se väldigt liknande ut. Men det som jag, alltså jag har ju planerat, jag har ju skrivit upp massvis med potentiella events liksom. Sen såklart det kommer inte bli alla. Men ja, PLO dag 1 kommer jag ju lägga till. Som Danne så är heads upen. Alltså horsen tar ju emot eftersom att jag vill spela den för att det är vårt event, men samtidigt inte för att jag är så jäkla kass och det är liksom bara pengar i sjön. Och det är en rolig Texas knockout som började en timme innan.
Nu får du Martin säger att Danne är dålig på att sälja en väldigt tamp på grejer. Ja, så har vi ett eget event i Horse. Nej, men alltså jag spelar heller en Texas alltså. Det var jättebra, jag får bara säga det var jättebra insålt. Jag sa att jag vill gärna spela det för att det är vårt event, men jag är så jävla dålig. Det är därför som du tar emot och liksom bara så här. Då får du ändå vara med och donera. Donera till for the cause, man, for the cause. Ja, men det jag menar med att det är ska Texas Hold'em deltagare rekord igen. Alltså det där är bara en ursäkt tror jag, för liksom så här, Texas Hold'em kan du och bara high and low. Det kan du. Razz, skitenkelt när du bara kollar en liten YouTube video så ja. Kan man det superlätt. Sjukortsstöt, skitlätt. Tvärtom från Razz. Ja. Och har jag missat någon? Det är Omaha High Low va? Eller... Ja, men det sa... Nej, High Low sa jag. Ah, okej, okay. Omaha High och High Low va? Har jag för ja. Mig? Ja, jag tror det så. Hold det är fem spelare. Ja. Man kan dem i alla fall. Eller kan dem, men man vet ju. Det enda jag har svårt med det är att veta hur mycket man får betta och inte får betta. Men det där nej. Kan ju dealerserna. Ja, just det. Nej, det är tre stud games. Alltså, eller det blir Razz, stud och stud High and Low. Så är det ju. Okej. Okay. Och sen Hold'em och Omaha High and Low. Okej, okay, det kanske ser ljust ut. Ni kan ju inte heller där, så det där. Ja, det men jag säger det, ingen kan alla spela. Så det är därför det är så jävla kul att bara ha det gött. Ja. Dricka en bira och snacka skit. Men oavsett, det är så jävla kul. Jag tänkte säga att om det är alltså, de andra som går där som jag sa var lockande, det är Texas Knockout och sen en satellit till PLO High Rollen också som går 21.00. Och sen så går det såklart en Midnight Madness där. Men det, alltså, det finns väldigt mycket att välja alltså, mellan. Så det kommer förmodligen bli så att det blir ja, men, vad man känner för den dagen. Eller de dagarna. Onsdagen så är det Texas Turbon. Kommer inte spela Texas High Roller. Och sen dagen innan. Alltså det är inte jättemycket. Vi har ju den här Poker Listings Texas Deep Stack som jag ändå tycker verkar rätt rolig. Då kan man spela dag två dagen efter också. Och sen Pillow Turbo. Så det finns jäkligt mycket. In och kika på det på pokersm.com. Schemat. Mm. Och fundera lite innan. Är det så att när vi spelar många event så såklart man vill ju verkligen gärna spela main event. Det finns ju alltid möjlighet att säkert hitta några polare man kan sälja lite procent till. Någon släkting, någon vän. Några andra pokerspelare som vill ha en spett som kanske inte åker dit. Det, folk är mer intresserade än vad man tror. För att folk är liksom, man vill se hur det går för dem även om de inte tar sig dit. Så det kommer det säkert bli att man säljer av lite procent här och där i de större eventen. Eller om man bygger något paket hela släkten. Ja, det blir det. Det blir det pumpen. Och sen lite seger också. Ja. Det kommer bli nice. Men jag vet inte hur man ska hinna med och alltså, gå ut och titta i Brattis. Man försöka ta någon sån här morgon där man ja, men typ går ut klockan 6 på morgonen och vara ute på stan. Ja, det är ju så. Och jag berättade ju det på streamen i söndags, men jag har ju faktiskt jag har precis avslutat min första arbetsdag i mitt vuxna liv. Så att den är lite sjuk. Alltså, jag kommer ju även att jobba lite där borta. Det blir inte lika mycket. Vi kommer ju jobba mycket med SM också eftersom vi är community partners givetvis. Men det kommer nog bli någonting med det där man får pilla på med jobbet också. Så att det kommer verkligen vara fullspäckat. Det kommer bli så jävla kul. Redigt taggad. Det kommer bli också nice. Vi kommer gå runt där mycket med kameror och grejer och göra lite roliga klipp och allting sånt där, så att ni kommer få se. Det kommer mycket från Value Town det här året. Så att även om det som inte åker dit så kommer man få se en hel del från SM. Vilket kommer bli jäkligt roligt. Vi försöker ladda upp och visa poker Sverige ännu mera. Och det är så kul man kan ha det, för vi har sålt in det här SM väldigt, väldigt, under väldigt, väldigt lång tid. Och hoppas att så många som möjligt ska trivas, för det har vi gjort alla gånger som vi varit där. Så har ni några frågor så är det klart, det är bara att ställa dem på alla sätt och vis, alla olika medier, så ska vi besvara dem så bra vi bara kan. Stämmer det? Men alltså, jag har bara hållit på i 34 minuter nu, men jag ska faktiskt iväg och bovla. Åh fan. Ja, jag har ett par polare från gamla
kandidatklassen här som är, eller ja, en kille bor här och med sin sambo, hon gick också i min klass. Men den är på besök här från Skellefteå, staden dit man inte, därför inte hälsa på honom, för man vill inte vara där så mycket. Så att jag ska träffa, jag har inte sett dem på flera år. Höll jag på att säga, ja men det är fan något år nu. Så det ska bli spännande. Så att jag har fan inte tid med det här längre. Typ. Nej. Men ja, just det. Det kommer komma informationer under veckan också. Jag kommer köra en 24 timmars stream i helgen. Jag tror att det blir lördag till söndag. Det är nog det enda, för nu när man jobbar kan man inte riktigt, jag är inte så sugen på att jobba hela dagen och sen streama 24 timmar, för då blir det nästan som en 48 timmars. Men vi får se, jag tror att det blir lördag till söndag, kommer komma mer info om det. På söndag sitter Martin på något jävla berg i Norge, så att eventuellt att streamen ställs in eller sköts på ett annat sätt på söndag, det vet vi inte riktigt. Alternativ att jag får streama i 24 timmar, så ett par timmar, och sen kliva upp och streama igen, men vi får se hur det är på det. Sen har vi också något viktigt på fredag. Nu på fredag. Vad händer 19.30? Vad är det då för något? Du kan ju gissa eftersom det är jag som säger det. Är det FBL? FBL deadline. Så missa inte det. Vi kommer köra stream 15.00 på fredag. Då är det viktigt att hänga med sista, ja vi kommer säkert köra 2 timmar där, stream. Inför, ja, där ni kan liksom fråga frågor och ja, kolla lite hur en draft ska se ut och så vidare och så vidare. Det ska bli spännande, det börjar närma sig som sagt. Och fan, om ni vill nice. Så har jag även gjort fantasyrekarna, där har ni på vår YouTube-kanal, Value Town heter den tror jag. Då borde ni kolla in, jag har lärt mig mycket. Jajamän, mer namn än Rafinha. Ja. Ja, så kika in där i alla fall. Ja, och eftersom Martin är borta nästa vecka så tror jag att vi kommer att hoppa över en vecka med på, då blir det fan 2 veckor hoppa över, för vi är på SM nästa gång. Men det kommer komma lite gott från SM, så det kanske jämnar ut sig. Men vi berättar ingenting än. Men fy fan, det där är en riktig tease alltså. Jag hatar när folk teasar och så gör jag det själv. Alltså cliffhang. Men ja, vi ser det. Kanske att jag kör en monolog nästa måndag och onsdag också. Bara så, hallå, ska jag prata om vädret och vinden? ASMR med jorden. Nej, men det kommer komma lite nytt där. Men ja, ni får all info på våra sociala medier. Följ oss på, följ oss. Gå med i vår Facebookgrupp. Där är man en redig medlem. Och även på Discord. Och så där, ni fattar ju. Ska jag skicka den här podden till alla era vänner och säga, kolla de här grabbarna, de är ett jävla dum i huvudet, vi måste lyssna på dem. Alltså, Danne puntar som aldrig förr, Martin alltid på berg, streamar aldrig. Och Robban, alltså, han är break-even. Ja, han bara bovlar oss. Alltså. Kommer få 10 strikes. BB, bowling break-even. Break-even bowling. Tänk på 0 poäng i bowling, de har fan inte gjort det bra. Mer med barnstöden på sidan också. Så det blir gött. Men ja, det var väl det hela. Ska jag göra som ni gjorde mot mig en gång och försöka hålla kvar med typ så här 50 minuter extra liksom, så kan försöka. Ja, men bowling, apropå det, alltså, det var, har ni sett de här bowlingklippen när det är typ en brud som fastnar i klotet och drar rätt upp i tvn som liksom visar poängen? Ja, alltså drog hon upp till tvn eller drog klotet upp till tvn? Ja, men hon tappade i klotet så att det liksom flög upp i tvn. Jag tyckte det var helt sjukt. Det är inte smart. Har du gått ut på en sån där en gång, en sån där bana och ser jävla halkor den här? Nej. Nej, men de är hal, Martin. Jag gjorde övertramp en gång och då fick jag 0 poäng. Vad är bowling? Ja, lite nyare bowlingbanor har ju så övertrampslinjer. Så att den så känner av ifall du kliver ut banan. Du körde 3 steg. Välkommen in i 2000-talet alltså. Du körde 3 steg på bowling. Fram till käglen. Gjorde en strike med min egna ölmage. Det gick jävligt fint alltså. Det är fan rocken på, skorna på, så flyger man in i flinten rätt in och gör striken. Ja just det, jag har ju det klotet också. Nu ska du få olja i någonting annat och gå på bowling istället. Ja.
Nej, men sök hjälp, Martin, och så hörs vi. Ja. Helt enkelt. Hoppas du hittar hjälpen på, uppe på norska bergstoppen. Det är det jag söker. Jag ska gå med en livsresa och andlig. Ska du dit själv, eller? Ja, jag ska gå upp för berget helt själv. Jag har faktiskt en polare. Annars så är det ju endast för en sak, och det är för att du ska bli nerknuff. Va? För ett sånt alltså, du tror inte att det berger som typ så här, det är typ som typ i Tom och Jerry med att det är så här, det är en peak där uppe så blir man nerputtad där, då fyller man ner 8000 meter. Ja, men du bara I'm the top of the world står så här, så och sen hör man så här, och det här man ja. Exakt så. Nej, pumpen är galen. Nej, nu får vi, nu ser jag att Robin är stressad. Jag ser Robin. Nej, jag är faktiskt inte stressad. Det är okej. Nej, okej, men då kör vi en kvart till. Ja, okej. Vad ska vi prata om mer? Bowling är kul. Vad har du för taktik? Strike. Och bira. Ska du vinna? Nej, får se. Eventuellt att Sammo ska med och köra. Hon kanske man kan unna sig en liten after. Jag kan ju dricka after work öl nu. Det kunde jag inte tidigare. Nej, just det. Då kunde jag bara dricka öl och spela after work. Du börjar med direkt med en AV efter första jobbdag. Det har varit hårt alltså. Kommer imorgon liksom bara, jag kan fan inte jobba. Jag är så jävla bakis. Jag har tagit igen 15 års jobbdagar. Fan. Alltså. Ja, det är en dålig ursäkt när man jobbar hemifrån också. Behöver inte ta sig jättelångt. Jaha, nej. Det här var avsnitt 105. Vi hörs, vi ses ikväll på streaming som lyssnar här på onsdagen. Ja. Ha det så bra allesammans. Ha det bra. Ha det bra. Hej då! Hej då! Hej då!